3 september 1967. Min pappa skulle åka till Portugal och träffa någon stor industrimagnat inom rep och snören. Och jag minns bara att vi åkte över Älvsborgsbron 7-8 gånger. Vi kom på fel avfart varje gång. För det var den natten precis när de ändrade skyltarna. Och alla skyltarna var inte bytta ens en gång. Det är vad jag kommer ihåg av den högeromläggningen. 1967, där 3 september, är ju starten egentligen. Officiellt lämna in papper på bilda bolaget. Det har ju försiggått så av lite andra diskussioner såklart tidigare. Polarops är ett repföretag som har funnits i över 55 år och vi sysslar med all form av rep och tillbehör och säljer det till företagskunder och privatpersoner oavsett om det är till industri, båtliv, klättring, hund, friluftsliv, ja, allt du kan tänka inom rep och snören egentligen. Polarops är väldigt innovativt och väldigt så nytänk och lite halvgalet skulle jag säga. Det är mycket idéer. Alltså, ja, Polarops som bolag, det här är ju människorna bakom det. Alltså det här med Polarops, ja, det är ju vad det är. Vi har dratt igång en apparat i det här och vi håller på att jobba med tekniker, kan man säga, hur blanda fibermaterial. Man tar de goda egenskaperna för många olika saker. Men alltså, sen är det vi människor bakom det här. Om vi är entreprenörer, om vi lyssnar på kunden, tar till oss det kunden säger. Det är inte så att man, jag säger det, ska man ringa hit så första frågan är ju klart att vad ska du använda grejerna till? Klart inom Polarops, inom båtlivet vet vi ju en förtöjningstamp och så, men eftersom det finns så många varianter av allting så min första fråga är hur ska du använda den? Vi äger egentligen hela ledet från att vi kommer på en produkt, en idé till att vi tar hem produkten. Vi äger ju liksom produktionskedjan och tillverkningen. Vi har ju full koll på hur det ser ut och hur det tillverkas och vilka som tillverkar. Vi har ju produktion i Europa och Sverige, vilket vi är väldigt stolta över. Vi äger ju också hela resan från kund till produkt och även hur vi får ut våra budskap. Vi sitter ju med kunskapen in-house, vilket gör att vi kan marknadsföra produkten, vi paketerar produkten, hur vi lanserar produkten, hur det ska se ut på hemsidorna, vilka färger det ska vara. Så vi äger hela resan egentligen, vilket gör oss väldigt konkurrenskraftiga skulle jag säga. Och även att vi har liksom den möjligheten att vill en kund ha något speciellt som inte finns eller då specialgör vi det till den personen eller det företaget som söker något unikt. Vi är både en logistikverksamhet och en produktionsverksamhet. Logistikverksamheten upptar helt klart största delen av lokalen. Och sen har vi en produktionsdel som i första hand är sömnad av förtöjningslinor, pendellinor och så vidare. Vår syverkstad har ju egentligen funnits ganska länge i ganska liten omfattning. Men för nu kan det väl vara 4-5 år sedan så bestämde vi oss för att ta hem mer produktion och göra sakerna mycket mer in-house för att vara mer flexibla, kunna göra saker och ting snabbare, enklare och också att kunna ha lite mindre på lager utav de produkterna som faktiskt går. För vi binder ju upp en hel del kapital om vi ska ha alla produkter i väldigt många artiklar, alltså väldigt många utav varje. Om vi har produktionen in-house så har vi mycket snabbare till att kunna producera det vi behöver. Vi har mycket kunder som är väldigt varierade. Vi har mycket stora kunder som köper saker och ting löpande varje vecka. Vi har också mycket konsumenter som köper små stycken saker. Och vi har mycket kunder som köper specialtillverkade saker. Och att man ska försöka få ihop det. Både logistiken för det hela och även produktionen av grejerna. Och se till att ha alla grejer hemma. Både saker som produktionsmaterial, men även verktyg, även skor, truckar och allting sånt ska fungera. E-handeln tog ju fart på nytt kan man väl säga 2020 när vi valde att uppdatera vår hemsida och e-handel generellt och göra den mer modern.
Och efter det så har det egentligen tagit ganska bra fart. Vi har ju gjort den snabbare och mer tillgänglig för den som väljer att handla hos oss. Och med information och bilder och sådär. Det är väl där vi liksom lägger vårt största fokus på att den ska utvecklas mest helt enkelt. Och det är även både för privatpersoner men också för företagskunder egentligen. Att alla ska kunna ha det som liksom navet och kolla på information och handla där. Den har ju gett en väldigt bra måttstock till hur vi, när vi ska ta fram nya produkter till exempel, att vi använder ju mycket av det som folk saknar på vår e-handel eller som kommenterar och försöker ta fram nya grejer. Det driver också utveckling hos oss hur vi ska fortsätta att bygga sortiment helt enkelt. Så den har ju också tillfört den delen, vilket vi inte trodde skulle vara så stor som den faktiskt är. Vi är inte någon kaxiga typer som sitter och tycker att vi är världsmästare, för det är vi inte. Vi lyssnar, hoppas jag. Och jag hoppas det går liksom i min skala ner. Vi lyssnar och lyssnar och lyssnar för att lära. En sund prisprofil. Vi finns där. Vi är tillgängliga framförallt. Jag menar, om du mejlar hit eller du ringer hit så får du för samma, oavsett om du är kungen av Allan eller vad du är, du får samma personliga bemötande. Det är de här detaljerna, de sista bitarna. Ungefär, hur skickar vi vårt gods när du packar upp grejerna? Får du den magkänslan som du ser på nätet? Det är så fräckt och fint där. Men får du samma bild när du får grejerna? Vi ska vara glada för det vi gör. Och det ska vara ungefär när du kommer hem och säger, ja, vad jobbar du någonstans? Ja, jag jobbar på Polkby. Ja, vad roligt liksom. Det har vi hört talas om. Då har man ju lyckats.